Hallå, eller? Ja, då står vi här igen. Rose Wheels, kontoret. Rose Wheels Headquarter. Har ni inte kollat in Rose Wheels så gör det om ni vill köpa leksaksbilar, modellbilar. Jag är återförsäljare för Europas största grossist av Hot Wheels och modellbilar. Så är det någonting ni letar efter när det kommer till det så är det bara slänga iväg ett PM. Så kan jag lösa det mesta. Vi kör även live-aktioner varje söndag på Facebook på Rose Wheels. Idag tänkte jag att vi ska... Jag tänkte säga en ny grej. Jag tänkte att vi ska testa en ny grej, fast det är egentligen inte en ny grej, kommer jag på. För att jag har gjort det här en gång innan, för jättelänge sedan. Det är säkert 4 år sedan, så ni som har följt mig länge, ni har sett det här. Men jag tänkte att jag ska försöka göra det lite bättre nu. Vi ska köra igång med veckans bilnyheter. Det kommer nog heta veckans bilnyheter, tror jag. Jag kommer inte på något bättre, men jag kommer köra det varannan vecka. För varje vecka tror jag inte jag hinner uppdatera, och det kommer nog inte hinna hända så mycket nytt på en vecka, tänker jag. Har ni inte sett förra filmen, TikTok, reaktionsvideon på TikTok, så kolla gärna in den, för att det är någonting jag kommer fortsätta med. Och då kan ni även ha chans att få med er TikTok i filmen. Så det kan vara ett bra sätt att få er kanal att synas lite. Gå in och hashtagga Rädda Svensk Bilkultur, så har ni chans att vara med på videon, nästa video. Så som sagt, jag kommer försöka köra detta varannan vecka och TikTok varannan vecka. Och sen så varvar vi det med lite bilträffar och lite garagebesök och sånt. Jag tror det kan bli bra. Det känns som ett bra koncept. Jag kommer köra på det. Och jag gör detta nu. Och testar detta ett tag. Och så hoppas jag att det lirar. För att sen har jag testat alla möjliga grejer. Vet ni vad? Vi kör igång. Och som sagt, ha i åtanke att detta är i princip första gången jag gör det här. Det finns självklart jättemycket mer nyheter som jag hade kunnat ta med. Och det är därför jag vill att ni ska tipsa också i kommentarerna. Så har ni någon nyhet som ni vill få med? Eller har ni något projekt eller någonting som kanske inte någon har sett eller som inte jag vet om, så skicka gärna ett PM till mig, antingen på Facebook eller Instagram, eller lägg till mig på Snap. För då kommer jag kunna ta med det till nästa nyhetsvideo. Så har ni en chans att komma med i nästa video. Så jag tror det här kan bli bra. Jag vill försöka så här sammanfatta allting som händer i Bilsverige. Så jag tänker vi sätter igång. Och jag vet inte hur konceptet kommer se ut eller någonting. Jag bara kör och så hoppas jag att det blir en bra redigering. Så. Jag tänker vi börjar med den östgötska driftinggalningen Brunberg. Brunberg har fixat ännu mer kevlar på sin Volvo. Nu har han kört hela fronten också på bilen. Huv, skärmar. Jag vet inte om det var stöt också fram. Men i alla fall huv och skärmar fram. Allting är kevlar nu. Alltså det där måste vara typ den dyraste driftingbilen i hela Sverige just nu. Jag skulle väldigt gärna vilja veta vad den där bilen har kostat. Jag inser ju själv att det är nog väldigt svårt att säga vad den har kostat, eftersom att han har byggt på den så länge. Men sjukt vilken jävla bil. Alltså absolut, jag förstår ju tanken med det. Han vill rikta mindre plåt och ha lite mindre skador på bilen som han måste hålla på och reparera hela tiden. Men när väl detta pajar sönder, då blir det lika dyrt igen, tänker jag. Men alltså det är ju sjukt coolt. Vi måste spana in den. Vi får spana in den på Elmia, helt enkelt, och se. Frågan är hur mycket lättare den är. Allt det där får vi, det är upp till Brunberg att berätta, tänker jag. Men ja, vilken jävla driftingbil alltså. Det där är nog en av de sjukare driftingbilarna i alla fall i Europa. Måste det vara. Det är helt galet. Det är sjukt det. Så ja, grymt jobbat Brunberg. Fy fan. Hoppas det håller. Hoppas du får en riktigt bra säsong nu alltså. Det är du fan värd efter allt strul. In och kolla Brunberg. Rebecca har ju faktiskt lagt ut lite videos och lite bilder på när hon har börjat lacka bubblan nu. Och det ska faktiskt bli väldigt spännande att se. Vad tror ni? Tror ni att hon kommer lacka hela bilen själv? Eller är det bara en epoxygrund hon lägger nu? Jag har faktiskt inte satt mig in och fråga om det, men Rebecca, du får jättegärna kommentera och så kan jag ta med dig i nästa nyhet. Men det verkar som att hon ska lacka hela bilen själv. Det kommer bli jävligt spännande.
skitcoolt om hon gör det. Och visa att det faktiskt går. För man kan faktiskt få ganska bra resultat liksom, även fast man inte har gjort det innan. Så det ska bli kul att se den på Elmia, och vi ska försöka få till ett besök som sagt innan Elmia också. Jag hoppas vi kan klämma in det. Vi ska försöka lösa det. Och som sagt, undrar vilken färg det blir. Jag kommer inte ihåg vad hon sa när vi var där. Vi var ju där och filmade förra vintern. Och då snackade hon om typ så här grått eller brunt eller något sånt. Men jag vet inte, för nu lägger hon en gul grund på den. Och jag vet inte om det är en basfärg eller om det bara är en grund. Så vi får helt enkelt hålla oss uppdaterade på det. Det kommer bli skitkul att se vad som, hur den kommer se ut till Elmia helt enkelt. Vi hoppar vidare till Lego V70. Den kända V70 som jag faktiskt just nu har glömt namnet på vem som byggde den. Det där var en tabbe, vänta lite. David heter han faktiskt. In och kolla Davids Lego V70 om ni inte har gjort det. Jag kommer inte ihåg vilket år det var, men han vann ju det här Lego Masters för något år sedan. Och då fick han ju en viss summa som han fick Lego av. Sen vet jag inte om det är, om han har klarat sig på de pengarna eller inte. Men vilket bygge alltså. Nu har han liksom fått allting till att lira med. Nu håller han på att bygga taket. Han har fixat baklampor. Han har till och med fixat alltså, rutorna, sidorutorna i Lego. Ja, det är helt sjukt är det. Riktigt jävla sjukt. Finns det någon annan i världen som har gjort något liknande? Det undrar jag. Nej, det kommer också bli kul att få se den på Elmia alltså. Jävlar vad häftigt. Så har ni inte sett den så måste ni gå in och kolla på den. Han har TikTok också. Han har gått ganska viral där. Och det är kanske inte så konstigt, för det är inte så många som bygger en V70 i Lego. Så ja, jäklar vad häftigt. Det där måste ni också spana in om ni inte har gjort det. David, jag lägger hans Instagram och TikTok här. In och spana in det, för det där är riktigt, riktigt, riktigt häftigt alltså. För er som inte har spanat in det så har Ultrace släppt lite datum på årets evenemang. Och detta år så kommer det vara 29-30 juni och jag har ju faktiskt aldrig varit där. Jag har faktiskt alltid missat det, för jag har alltid jobbat. Och man behöver ju typ ta ledigt, i alla fall 3-4 dagar för att ta sig dit. Sen kan man väl sova där en natt. Och jag har alltid jobbat på sommaren. Konstigt nog, jag har haft min semester på vintern. På det arbetet jag har haft. Så det ska vi klämma in. 29-30 juni så är det i Wrocław, tror jag det heter. Det ska bli skitkul att komma dit, för att det där har varit en dröm för mig väldigt länge. Så jag och Denise sitter faktiskt just nu och spanar in lite hotell och lite resor och lite sådär hur vi ska ta oss dit. För vi tänkte vi vill inte köra dit, utan vi kommer flyga dit så nära vi kan i alla fall. Det verkar som man kommer till, vad blir det nu? Är det Warszawa? Jag kan säga fel nu, men man kan inte flyga direktflyg till Wrocław. Utan man måste byta i Warszawa och grejer. Så vi får väl se. Det är ganska långt ner i Polen är det ju. Men det kommer bli skithäftigt att komma dit. Så kommentera om ni har varit där. Och kommentera vad man inte får missa. Vem tror ni kommer ta hem årets Ultrace? Förra året så var det ju Night Ride från Polen som kom dit med sin cabin. Så jävla häftig. En sån här japansk liten K-car truck typ med hojmotor. Men inte bara hojmotor, utan de hade slängt in en hel motorcykel i, alltså bak i bilen. Så de drev den på liksom bakhjulet med drivaxlar och kedja och hela köret. Ja, riktigt jävla coolt. Välvärdig vinnare skulle jag nu säga. Så det ska bli kul att se vilka som kommer dit detta året och vilka som kan vara potentiella vinnare. Och vilka som kommer från Sverige dit också, ska bli spännande att se. Men vi kommer vara där och filma och försöka njuta så mycket som möjligt av eventet. Det är någonting jag är ganska dålig på. Man kommer hem sen efteråt och så bara, oj, har jag varit där? Ja, men in och kolla det om ni inte har sett det. Och in och boka hotell och allt sånt nu, för att annars kommer det vara för sent sen. Sen går vi över till en annan lite rolig nyhet faktiskt. Jag har inte ens snackat om, alltså med personen som detta berör, att jag ska med i nyheterna. Men jag tänker, han och hans flickvän har gjort detta officiellt redan. Så jag tänker att då är det okej.
Jag vill bara ge liksom ett grattis till Nobbe och Sanna som faktiskt kan bli föräldrar. Det där är fan ballt faktiskt. Jag har så svårt för att se Nobbe som farsa. Eller inte svårt, men det får man ha känt han så länge. Men stort grattis Nobbe och Sanna. Skithäftigt. Tror ni Nobban kommer fortsätta bygga bil nu då? Tror ni det kommer bli några fler bygge av Nobbe? Eller kommer det bara vara familjelivet nu? Det ska bli spännande att se. Eller så bygger Nobbe den fetaste familjebilen i hela Sverige. Vi får väl se. Det kommer ju vara BMW i alla fall. Det har ju varit det de senaste gångerna. Vi får väl se. Han har ju en E92 nu som han håller på att bygga på. Eller han har ju lackat och lite fälgar och lite sånt i alla fall. Det är inget så jättestort bygge detta året. Men nej, skitglad för er skull. Jag vet att Nobbe han har traggat om det innan. Så skitkul faktiskt. Grattis Sanna och Nobbe. In och gratta Nobbe och Sanna. In och gratta. Här är Nobbes Insta. In och gratta. Sen så snubblade jag över en skithäftig grej häromdagen. Jag satt och scrollade på Facebook och så får man upp lite så här reklam ibland på Facebook. Och denna gång fick jag upp en skithäftig grej, alltså verkligen. Craft Card Company. Jag lägger dem här. In och spana in det. Alltså det där är... Det finns ju massa såna här... vad heter det nu då? Alltså det finns ju bilar som man kan köra ner i vattnet och så blir det principen båt. Nu, jag tappar ordet. Men de här Craft Card Company, de har verkligen gått nästa steg. Alltså de har ju byggt en bil som ser ut som en båt. Så du kör i princip runt med en båt på allmän väg liksom. Och sen så bara kör du rätt ner i vattnet och så är det en båt. För två personer. En liten typ sportbåt. Det där är så jävla häftigt alltså. De ligger faktiskt i Söderköping. Och en sån här bil, vad jag kunde hitta, så är utgångspriset cirka 350 000. Och det tycker inte jag är jättedyrt. Alltså inte om du tänker att då behöver du inte ha både en bil och en båt. då kan du räcka med en sån helt enkelt. Ja, det där är riktigt häftigt. Jag hoppas att vi kan komma dit och kolla på det nu när våren eller sommaren börjar närma sig. Så kan man kombinera liksom både båt och bil. Det är ingenting som vi har sett på kanalen innan. Men jag tycker sådana grejer vill jag verkligen kolla närmare på. Alltså såhär nya grejer, nya tankar och idéer liksom. Sånt är skithäftigt. Riktigt coolt. Så big up till Craft Card Company. In och kolla in deras sida där och... Ja, ni kanske köper en. Vem vet? Jag vet faktiskt inte hur många som har köpt någon i Sverige än så länge. Men det där får vi ju ta reda på, tänker jag. Det hade varit skitkul att komma och kolla på det så, och göra en video på det. Det hade varit riktigt häftigt. Så in och kolla Craft Card Company på Facebook och Instagram. Tycker jag ni ska göra faktiskt. Vidare till lite Elmia-smack då. Martin Rosendorf, han har ju sin C70. Tanken var egentligen att vi skulle göra en principen byggserie på det där, men Martin han var så jävla snabb att sätta igång efter sommaren så att han är aldrig med och gör någon byggserie faktiskt. Så därför så ska det bli jävligt spännande att se vad han har gjort nu inför Elmia. Jag vet att han har ändrat lite och jag vet vad han har berättat för mig. Men det tänker jag att det kan inte jag få säga. Så det får helt enkelt Rosendorf kommentera själv om det är någonting vi ska ta med i nästa video kanske. Men det är ganska stora förändringar på gång, skulle jag väl säga. Det är väl lite färgbyte i alla fall på gång. Och sen massa andra modifikationer som jag tror ni kommer gilla. Jag tror den kommer bli ännu brutalare än vad den redan har varit. Så ja, in och kolla Rosendorf så kanske ni kan luska fram vad som händer. Jag vet inte. Han är ganska lurig med vad han lägger ut. Så vi får väl se. Helt enkelt, jag antar att han kommer stå på Elmia. Man ska ju ha ändrat ett visst antal grejer för att kunna få stå på Elmia året efter. Om han inte kommer in i en sponsrad monter, liksom en företagsmonter. Men det ska bli jävligt kul att se. Jag blev ju imponerad som fasiken förra året när man fick se den live första gången. Så det ska faktiskt bli riktigt spännande att se. Det är mycket att se fram emot nu inför Elmia. Faktiskt detta året. Tycker jag det känns som. Så vi kan få göra en lite mer sammanfattning på vad ni har att vänta er inför Elmia 2024. Om ni vill det så kan jag sätta ihop lite. Ni får jättegärna skicka in vad jag inte får missa på Elmia. Vad får man inte missa på Elmia? Är det något sånt här bygge som är lite i skymundan kanske som man har missat?
Så får ni jättegärna kommentera det, för då kommer jag gärna att filma i så fall. Det hade varit jättekul. Så in och kommentera det. Och så hoppar vi vidare till nästa Elmia-byggare. Nästa Volvo C70-ägare till och med. Mattias, Extreme Car Svensson. Jag har faktiskt inte träffat han sen i höstas, ska jag vara ärlig och säga. Vi har haft ganska mycket på båda hållen, han och jag. Men jag tänkte att jag måste nog snart åka ner till Tranås igen och spana in vad han gör. För att han har teasat lite. Jag vet inte där heller hur mycket jag vågar säga. Och det kan vara någonting som Extreme Car får kommentera själv också. Att vad jag kan ta med kanske till nästa video. Men jag vet att han har något nytt på gång. Mer än så kan jag nog inte säga. Och jag vet faktiskt inte, för att Mattias han är jävligt snabb när han väl sätter igång. Så det kan vara att han kan vara redan färdig och så har han börjat på nästa grej. Det är det man aldrig vet. Men jag tror inte, jag ska låta det vara osagt, men jag tror inte att hans C70 kommer att stå där detta året. Jag vet inte ens om han kommer ha en egen bil på Elmia detta året faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men han har en jätteidé och en jätteplan på gång som han har planerat väldigt länge. Men jag tror det där tar lite längre tid. Så jag är lite osäker på vad han kommer göra till detta året. Men nej, det där måste vi måste kolla in det också. Det är mycket man ska hinna nu innan Elmia. Nu är det mindre än 2 månader kvar och det går extremt snabbt att göra. Vi kan väl ta nästa Elmia-deltagare när vi ändå är på samma spår då. Järud, Järuds Classics, Järuds Garage, Steven, Nina, hela gänget där som vi har varit och snackat med. Ja, varje Elmia nu i 2 eller 3 år har det väl varit. De har ju massa nya grejer på gång. Det är ju, om ni inte har sett det så har de byggt, jag tror nästan den är färdig nu alltså. Men de håller ju på att bygga en exakt kopia av Toyota Supran som är med i Fast and Furious 1, den orangea Supran. Och det där ska bli extremt coolt att spana in, för att nu har de inte gjort det här konceptet som de gjorde med Escorten, att de tar ett gammalt skal och sätter på en nyare kaross och ny drivlina. Utan nu är det faktiskt, nu är det en Supra alltså. En 2JZ och hela köret, precis som i filmen. Och ägaren av den här bilen, för det är faktiskt ett kundjobb. Det är samma ägare som har Ford Escorten också. Och det där garaget skulle jag väldigt gärna åka hem till. För där har jag hört rykten om att det finns fler Fast and Furious-bilar. Och det är säkert fler på gång också. Så det där ska bli skithäftigt att spana in. Jag kan tisa lite och säga att vi kommer åka upp till Järud innan Elmia också. Och jag hoppas att jag hinner släppa filmen precis innan Elmia med. Det är planen i alla fall. Så vi ska upp till Järud och sen så ska vi på lite andra besök också där uppe i traktorna när vi ändå är där. Så det ska vi också göra innan Elmia. Så det ska bli extremt kul att kolla och faktiskt få spana in Järuds garage på riktigt. Alltså live, hela verkstaden och träffa hela gänget där när de är där och jobbar liksom. Ja, det ska bli jävligt häftigt att se. Och så håller de ju på med sin den här vanen, eller vad man nu ska kalla det. Den gamla, den skeva har jag för mig. En gammal sån här delivery van. De håller på att göra ändringar på den. Det ska ju bli lite så här limousinstuk om jag har fattat rätt. Så det verkar bli ganska extremt på den också. Och sen tror jag de har något annat också på gång till Elmia. Vi får väl se lite när vi åker upp och besöker dem. Men ni måste spana in Järuds monter i alla fall på Elmia. De brukar stå nere i C-hallen, har jag för mig det. Ganska mitt i smeten där liksom. Man kan inte missa dem. De har en ganska stor monter. Så spana in Järud på Elmia, det måste ni göra. Det är några av Sveriges mest extrema bygger de gör. Så det är så jävla coola grejer de gör. Så det ska bli skitkul att besöka Järud. Nästa snubbe som vi har varit och filmat hos då. Pidde Pannkaka tänkte jag säga. Men Pidde, han har faktiskt fått kittet till sin Porsche som vi var och filmade. Vi var ju och filmade nu i vintras. Ja, det är fortfarande vinter i och för sig. Men i december, i slutet av december var vi och filmade hos Pidde. Och hans Porsche 996 som han skulle skaffa Mileswork breddningskit till. Och nu har han fått hem kittet. Så om ni kollar här så det kommer bli jävligt häftigt tror jag. Och jag hoppas att Pidde får en plats på Elmia. Han visste fortfarande inte. Och jag hoppas verkligen att han får en plats där, för jag tror det där kan bli extremt kul. Det blir luft och det blir 14 tums breda
workfälgar bak, och det, ja, det kommer att bli extremt, det kommer att bli skitcoolt. Så in och spana in DB-Pidde på Instagram om ni vill följa hans bygge, och så hoppas jag att vi får se den på Elmia. Jag skulle vilja försöka hinna göra ett besök innan Elmia, men det, fan, det är långt ner till Skåne nu alltså. Vi får väl se. In och spana in Pidde, DB-Pidde, och så följ hans projekt och ge han lite kärlek, för det tycker jag han är värd faktiskt. Viktor Persson då? Viktor Persson är ganska känd för en röd supa som är toppskick på, jättefin. Stod på Elmia förra året i Meguiars där. Och vi var ju på plats och gav han en röd supa, Hot Wheels bland annat. Men om ni inte har sett det så har Viktor, han har faktiskt sålt supan. Vet ni vad han kör nu? Ja, det är kul är det faktiskt. Han kör en 740, eller han kör inte ännu för den är inte färdig. Men han ska köra en Volvo 740 med V8. Och han har helrenoverat hela bilen, plockat ner allting, lackat allting. Mycket mer än så vet jag faktiskt inte. Utan det är väl bara tanken att allting ska vara toppklass. Och jag misstänker att han ska stå på Elmia. Jag är osäker, men jag tror att han ska stå på Elmia. Och i så fall så kommer ju, om jag får gissa rätt, så kommer ju säkert Kalle och Viktor stå i princip bredvid varandra kanske. Kalle Larsson med sin vita 740. Den kommer ju också stå på Elmia, tror jag. Det måste den göra, för att nu har han fått ihop allting. Ny lack och hela köret. Så. Vi har väl två feta 740 att se fram emot i alla fall till Elmia. Så in och kolla in Viktor Persson också och följ hans 740. Så får vi se vad det blir av den. Det verkar bli väldigt bra skick i alla fall. Sen tycker jag vi tar och hoppar över till en YouTube-kollega. Det här är faktiskt ganska roligt. Om ni har följt Kung Kimmo Media, ni som har kollat mycket YouTube back in the days och kollat mycket street race och drag racing och sånt, ni kan inte ha missat Kung Kimmo Media. Han har varit och filmat i princip alla Stockholm Open, alla, vad heter de andra då? Alla såna här Open i alla fall. Han har även varit och filmat tillsammans med 1320 video. Riktigt balla videos har han gjort, och sen så la han ner sin kanal. Det var en liten härva där ju. Han hade ganska många filmer från Stockholm Open. Jag vet inte hur mycket jag får säga om det, men jag vet att det var därför han slutade i alla fall. Och sen har han och jag börjat snacka lite, han har handlat lite Hot Wheels och lite så av mig. Och nu har han faktiskt fått lite energi tillbaka och blivit lite taggad på att göra filmer igen. Så han har faktiskt börjat släppa videos igen och kommit upp med en ny kanal igen. Så in och prenumerera på Kung Kimmo Media, för att där kan ni få väldigt mycket flashbacks från back in the days. Och jag vet lite inside information att han kommer göra lite videos nu i sommar också. Jag hoppas att han fortsätter med det och kör på så länge det är kul. Det ska inte vara någon stress eller press, utan kör på för fasen Kimmo. Det kommer bli skitkul om vi kan filma någonting i sommar. Eller bara träffas på några event i sommar. Så in och prenumerera på Kung Kimmo Media och visa han lite kärlek nu när han är tillbaka på YouTube. För att det är han faktiskt värd. Sen har vi en person kvar som också har ställt ut väldigt mycket på Elmia. Berggren, Andreas Berggren. Han har ju faktiskt varit lite så här i skymundan nu ett tag. Han har väl inte släppt så mycket YouTube-filmer och sånt. Och han har väl hållit ganska låg, så här, låg nivå nu tycker jag. Han har inte lagt ut så jättemycket. Det jag vet är att han har fortsatt på sin BMW E36 som vi var och filmade lite förra vintern. Tror jag det var. Jo, det var det. Och han snackade om att han skulle gjuta av ett widebody-kit. Eller var det widebody? Han kanske inte skulle ha breddat. Det kommer jag fan inte ihåg när det var så länge sedan. Men han skulle i alla fall gjuta av massa grejer i kolfiber. Och sen nu så har han ju gjort ett motorswap också. Och det här motorswapet, det har jag inte lagt ut ännu vad det är. Jag vet vad det är, men jag kommer inte säga det. Men det kommer, jag kan säga så mycket som att det kommer vara jävligt coolt. Jag tror han är först ever med just den motorn i en E36. Och vi får väl se om Berggren står på Elmia. Jag vet faktiskt inte, jag har faktiskt inte frågat han. Annars får vi helt enkelt åka ner. Jag vet inte om den kommer att vara färdig till Elmia, för att det är väl ganska mycket kvar tror jag. Men han har väldigt många roliga lösningar och mycket udda idéer på det där bygget. Många,
många så här många coola detaljer är det, men det brukar det vara när Berggren bygger bil. Så in och fortsätt följa Berggren och se om han kanske lägger upp någonting nu smart. Åter där också. Det var ju faktiskt dåligt av mig att jag inte skrev upp det. Men nu tar jag upp den då. Om ni inte har sett det så ska Berggren också bli farsa. Det är sån här babyboom 2024. Alla skaffar barn. Så vad tror ni? Jag vet ju om att Berggren han har skaffat en riktig familjeräser. Jag tror han har lagt ut lite om det på Instagram också. Så vi får väl se hur mycket bil Berggren också bygger. Han kan lägga av. Vem vet, det är rätt mycket sådär i början när man skaffar barn och grejer. Men ja, grattis Berggren. Och din tjej, jag har faktiskt inte träffat henne. Så jag vet faktiskt inte, jag kommer inte på vad hon heter. Men stort grattis till er. Och hoppas det kommer en riktigt fet familjeräsa därifrån det garaget också. Det tror jag, det kommer bli ballt. Och så har vi sista för idag då. Jag tänker vi lyfter lite event igen. Street Week har ju kommit ut med datum för årets event. Och det kommer vara 7 till 13 juli detta året. Och detta året kommer de faktiskt börja i Mantorp. Den 7 kommer de börja på Mantorp. Så det är perfekt för min del, nära och bra till Mantorp. Och sen så kommer de fortsätta. Dag 2 kommer de vara i Dala-Järna. Det är väl upp mot Stockholm va? Om jag inte har helt fel. Tredje dagen så ska de vara hela vägen upp i Sundsvall. Det är ändå en ganska bra bit. Alltså det är väl, vad är det, 5 timmars körning. Åtminstone från Mantorp. 5 eller 6 timmars körning. Så det är ganska långt är det. Och sen har de faktiskt inte lagt ut dag 4. Dag 4 ska de också vara någonstans och köra. Men de har faktiskt, det står bara att det kommer mer info. Torsdagen är transportsträcka. Fredagen är också en race day och där har de inte heller lagt ut vad de ska vara. Men sen kommer de avsluta på lördagen där den 13 i Mantorp igen. Och denna gången, jag tror jag kan nämna det redan nu, det är lika bra jag gör det. Denna gången ska jag inte missa Street Week, för att jag har alltid missat Street Week också eftersom att det är en hel vecka och man jobbar och jag har ingen semester på sommaren. Men nu, jävlar hörni, nu ska jag ta igen allting jag har missat för att detta år kommer jag vara med från start. Jag kommer följa ett team från start. Jag kommer inte nämna vilket ännu förrän jag vet att allting är exakt spikat. Jag ska helst ha en underskrift på allting. För att jag är så van vid att allting skiter sig i sista sekunden. Så det är jag bara inte säga någonting ännu. Men jag kommer vara med ett team åtminstone. Och följa hela resan. Och det där är någonting jag verkligen har drömt om att göra hur länge som helst. För att alltså jag vet hur mycket de kämpar de här teamen och alla människorna runt omkring. Alltså tänk dig själv att ta ut en jävla, alltså en fullblodig racebil på gata och köra i en hel vecka. Allting ska hålla och lira en hel vecka. Och du är ganska begränsad med verktyg och liksom du får inte göra vad som helst. Och allting ska liksom transporteras fram och tillbaka. Och allting ska funka och du ska sätta bra tider när du kör och jag är så jävla imponerad över det där. Och sen så har jag ganska många frågor om just det här eventet med. Så det ska bli ganska kul att ta reda på det. Jag tänker att jag ska försöka göra en dokumentärliknande film. Så inte så där jättemycket redigering och inte så mycket. Utan det ska vara ganska rått. Alltså ganska så här lite vloggliknande dokumentär. Där man verkligen, ni ska inte missa någonting. Utan ni ska få följa med och se allt. Allt jag får filma i alla fall. För att jag tycker hela eventet och personerna runt omkring förtjänar det. För att det är så mycket jobb bakom det där som jag tror att många får inte se det här liksom bakom kulisserna. Och jag tycker att det är någonting som borde lyftas lite. Så det kommer jag göra. Och det kommer nog faktiskt vara en film som jag kommer vara mest nöjd med, tror jag. Sen jag började med YouTube. Om jag får den så som jag tänker i mitt huvud. Så tror jag den kommer vara väldigt, väldigt bra. Om jag får säga det själv. Och jag hoppas att ni följer det. Sen får jag se om jag lägger ut liksom en vlogg per dag. Eller om allting blir en enda lång film. Jag vet inte. Jag har inte bestämt mig ännu. Men det får ni kommentera vad ni tycker. Men jag kommer följa med så mycket jag bara kan. Och det kommer bli så jäkla roligt. Det kommer garanterat inte vara någon lyx. Det kommer nog vara ganska tidiga morgnar. Mycket stress.
inte sova så bra kanske, men det är det fan värt alltså. Nu kan jag vila ut när jag kommer hem, så det är det värt. Så missa inte Street Week 2024, och sen så hoppas jag att ni skriver lite kommentarer nu och skickar lite PM till mig vad jag ska ta med till nästa sån här veckans bilnyheter. Jag hoppas ni gillar det här konceptet. Jag hoppas vi kan fortsätta med det här. Eller självklart kan vi det, men jag kan ju fortsätta hur länge som helst. Men jag vill ju att någon ska kolla. Så jag hoppas att ni delar de här filmerna. Jag hoppas att detta kan bli ett ganska bra koncept att få hänga med lite vad som händer i bilsvängen i Sverige. Allt från liksom jänkare till custombygge, alltså till Elmia-bygge, till allt möjligt alltså. Jag vill få med så mycket jag bara kan. Och detta är ju ett sätt för mig att underlätta lite för mig själv och för er. För att det är väldigt många i olika delar av Sverige liksom som hör av sig, som vill att jag ska komma och filma. Men jag har inte alltid möjligheten till det. Det kostar mycket att köra. Då måste jag ta en liten slant för bensin och sånt. Och då är det lättare att liksom göra på det här viset. Jag tänker att det finns till och med möjlighet att man kan spela in ett telefonsamtal när jag står här och pratar med liksom personen i fråga. Man kanske kan göra lite små mini-intervjuer utan att jag behöver vara på plats. Ni kan själva filma lite små klipp med er mobil och skicka in till mig, och så tar jag med dig nyheterna om ni vill ha någonting som ni verkligen vill lyfta. Det här är också ett bra koncept om ni har ett företag eller liknande och vill få det lyft. Jag kommer försöka göra det så seriöst som möjligt. Självklart slänger vi in lite glimtar av lite skämt och lite så här. Det ska inte vara för stelt. Men jag tror det kan bli bra faktiskt. Och jag hoppas att vi kan köra på med det här. Så har ni någonting som ni vill få med i nyheterna, så bara släng iväg ett PM på Instagram eller Facebook eller Snapchat eller vad som helst. Skriv inte bara att du, jag har en sån här bil. Utan skriv lite information och skicka lite bilder och lite så att jag vet vad det handlar om. För jag vill inte vara den som ska försöka leta informationen själv. Utan har ni någonting, så skicka all information ni kan till mig. Och i så fall så då har jag ju redan allting jag behöver. Och då bara tar jag med det nästa video i så fall. Ja, jag har säkert jättemycket mer att säga som jag har glömt. Men jag tycker vi ses i nästa video. Varannan vecka kör vi veckans bilnyheter. Skicka in lite tips och knep och knåp vad ni tycker, hur jag ska vidareutveckla detta, och så gör vi det här tillsammans. Och så får vi veckans bilnyheter till att växa tillsammans, för jag tror det här kan bli jävligt bra. Vi kör på det. Ses vi i nästa video. Ha det gött eller? Som vi själva är också som människor. Mm, man ska bygga en bil som speglar sig själv. Ja, men så får du faktiskt. Vara.